Hej och välkommen till mig, Hexdragon. Jag kör Oxygen Not Included igen här då. Lite ombyggning med vattensystemet. Sådär. Ja, perfekt. Nu måste jag bara ha en hel del polluted water. Den här blir i alla fall uppfylld. Så. Det har hänt en del sen senaste episoden. Det skulle komma ut ett igår egentligen, men... Ja, det skedde lite missöde och min dator dog. Men nu är jag back in business. Jag har utökat vår hydrogen power plant. Så den drar en jäkla massa hydrogen nu. Så där, 25%. 25%. 25% för att spara på hydrogen. Här uppe har vi en vulkan. Och här har vi vinden. Och där har vi en sån här oxylatspiral. Den där isbiomen är fortfarande enorm. Just det, vi hade typ en syrekris i påsen. I mitt lost content. Påsen är lite mer pressurösad nu. Just det, men jag tror det är juni. Nej, kom igen, varför blir allting fladdat här? Ja, visst, nu har vi en hel del plastik nu. Så vi kan börja deconstruct. Så det, hela det här var helt pointless eftersom det finns en jäkla massa food poisoning. De här borde jag ha en ny blått rådspott. Här har vi mer sleetweed som vi gillar. En vending machine som vi säkert kan ta oss till. Den här snöbjörnen är enorm. Jag kan zooma ut så här, så ser man att den är ganska jäkla stor. Så det är perfekt. Vi närmar oss 1 miljon calories. Jag vet inte vad som händer med musiken nu, men...
Då sen fortsätter vi. Pressurized. Vi borde med kvällningen hitåt. Sådär. Sådär. När Kloringas väntar jag till att vi ska göra mer. Organic. Vi börjar gå neråt på slime. Så gräver ut lite här. Det har också varit ganska lågt på hydrogen. Av någon anledning. Så. Den där är enabled, ja. Perfekt. De där sängarna har blivit borttagna. Då kan vi köra. Comfortbed, comfortbed, comfortbed. Så blir alla glada. Vi har en watergeyser. Hot water. Vi borde checka in textregeln att analysera. Och vi borde enable harvest. Så det här var en väldigt liten isbiom, men ändå. Vi har mer gratis. Okej, det är en olig biom där. Jag trodde att det var en till natural gas geyser, men det måste vara en olig biom. Där kommer det bro. Vi har lite meat. Trevligt. Vad gör vi för mat nu för tiden? Vi gör fried mushroom och frostbones. Japp, det där går ganska rapid. Jag borde sätta upp priority lite på det här. Jag har 46 på det här också. Hallå, skulle ingen komma hit och gräva? Nej. Mår alla då? Alla mår bra. Den har börjat droppa. Så, vi har Abyssalite här. Vi borde faktiskt göra lite så här. Så, tyvärr kommer det slita vid det här, men det är sånt som händer. Vi ska göra en abyssalite reservoar här.
Cancel på de där två. Här kommer meat med material och allt. Så. Vi borde fortsätta repeat. Vi borde enable harvest på de här. Sen ska jag bygga en ladder sådär. Och en ladder sådär. Deconstructed den där. Och sen drar en ladder repeat. Sådär. Den där har byggt ordnet neutronium. Ingredients. Jag har inte så mycket fish på brunet. Okej, då var det den här saken också. Jag ska faktiskt så göra så här. Jag vill inte wasta en massa power. Jag vill inte wasta all hydrogen. Så här nere. Det här är ganska jäkla varmt vatten. Jag skulle kunna använda det till typ syre. Så, hur står det till här? Det här systemet funkar så länge det funkar. Ingen är här och håller på med det här. Okej, men hur går det här nu då? Okej, ingenting har blivit gjort än. Nej, det var priority 5. Jag lägger upp den priority. Nu gör det en massa sleetwit grain. Alla de här behöver irrigation. Idag du får den här comfortbed. Kanske finns något intressant där. Nu är de min concern att tas uppåt. De byggde lite. Vi skulle bara kunna gräva rakt ut här, men då kommer jag tappa en massa producerad oxygen och whatever, men ändå.
Oj då. Jag har inte tillåtit dem att harvesta det här. Det var därför. Så, vi går över hitåt. Nu är den där lite kul, ja. Så vi kommer typ behöva göra en steg över. Om vi låter de där saftiga naturresurserna. Åh jäklar, vissa är snabba. Verkar inte som att jag strugar ner här och analyserar, men... Just det. Ni borde... Så. Punkt 6 och bygga mesh tiles. Ännu är det en last loaf. Inte så stort problem. Våra svampar går ganska bra dock. Det består mest av lice loaf med ox, fried mushroom, mushroom, frostbun, buckroot och meat. Whatever. Har vi tillräckligt med... Jag har tillräckligt för ett tag till. Vi wastear inte lika mycket hydrogen, men... Jag borde egentligen göra så här. Och så power och en... Natural gas generator. Då kan jag använda natural gas istället. Vilket är mycket mer effektivt som det ser ut just nu. Men jag kommer behöva en carbon dioxide output och en sån där annan output. Eller den kommer att bara pissa ut polluted water. Det är inte så himla bra. Det är en massa hydrogen här. Det är en massa hydrogen som smitigt alltså. Nåja, damage overheated. Kom igen, vi har en massa wheat swords här. Och ingen lägger någonsin in de här i refrigerators. Som vi by the way behöver en till. Vad där, vi lägger den där istället. Restrina, jag ser den här. Ser att i hans exosuit kommer att ta slut för... Han är färdig. Här kommer jag måste springa dit och byta. Vi har bränt igenom alldeles för mycket hydrogen. Och största anledningen är att vi supplyar det här jävla systemet.
Så vi kan väl snart behöva en ny power source. Vilket kommer bli natural gas. Vilket vi kommer att få ta i ett annat episod eftersom jag orkar inte längre idag. Det får bli korta episoder idag.